kommer kännas jävligt bra att bli fri alla jävla skitgrejer. Vi har städat som satan här. Erik, han är ju en riktig jävla samlare. Han kan ju fan inte slänga någonting. Jag tror det blir jävligt mycket bättre när allt är borta och när han kan komma hit och känna att det är fan ordning och reda här nu.